I den här filmen visar vi hur du delegerar ett mätblad till en montör i ackordswebben. Om du har sett till att en montör har en giltig e-postadress i sin profil kan du delegera ett mätblad till den personen. Öppna ett mätblad. Klicka på mätblad och välj delegera mätblad. Välj en montör. Och klicka på delegera. Montören du valde får nu ett mejl med en länk till mätbladet. Mätbladet är nu låst för dig. När montören arbetat klart med mätbladet backas delegeringen med en knapp så du kan ta över det igen. Du får också ett mejl som meddelar att delegeringen är borttagen. Du ser överst att mätbladet är delegerat. Du kan backa en delegering själv genom att klicka på Ta bort delegering.